Den ideella föreningen Dan Street Museum har engagerat flera svenska museer de senaste åren att jobba med HBTQI-perspektiv och gärna i samarbeten med lokala föreningar i andra länder. Nu ska vi få höra mer om erfarenheterna från det 2 år långa projektet And Straight Perspectives, där 4 svenska museer samarbetat med HBTQ-organisationer i Vitryssland, Vietnam, Kambodja och Moldavien. Och då välkomnar jag upp på scen Eleonora Fors-Schuba, som är projektledare på The Ann Street Museum, och Anna Massetti-Nissen, som är ordförande i styrelsen för The Ann Street Museum. Välkomna upp på scen. Jag ser... Tack. Jag ser jättemycket emot att höra mer om era erfarenheter, men också framåtblickande som ni tänkte passa på att göra nu på scenen. Jag ansluter mig till er igen när det blir frågestund. Och då kommer vi göra en liten annorlunda frågestund den här gången, för jag vet att ni kommer vilja ställa frågor till publiken. Precis. Vi vill ha hjälp. Varsågoda. Tack. Okej. Ja, då är ni alltså välkomna till 15 minuter med Ann Street Museum, så ska vi försöka hinna med så mycket som möjligt. Jag heter ju då Anna Massetti-Nissen och är ordförande, och det här är då Eleonora Fors-Schuba, och hon är just nu projektledare för ett projekt, men är i vanliga fall medlem i styrelsen. Så det är så vi jobbar, för vi är en ideell förening. Och under den här tiden ska vi då berätta om Ann Street Perspectives och ett annat projekt som vi just nu håller på med, platser i länet. Och sen kommer vi till att lyfta 2 nya projekt, dels Ann Street Research och sen ett projekt som inte har fått ett namn än, som är ett samlingsprojekt, handlar om insamling. Så först vill jag, innan vi kommer igång med det, berätta om oss och varför vi finns. Och Ann Street Museum är ju en ideell förening. Och vi som är engagerade i Ann Street, vi är liksom aktivister. Vi arbetar för vi vill förändra världen. Vi gör det på vår fritid. Vi tror att det här är viktigt. Och vi arbetar med HBTQI-frågor, och vi gör det i en museikontext, för det är det som vi kan och har sysslat med. Och vi arbetar med samarbeten mellan etablerade museer och aktivister. Och vi arbetar i Sverige och internationellt. Så det är liksom vilka vi är, vad vi försöker göra. Och sen är frågan varför vi gör det vi gör. Och då handlar det ju om alla människors lika värde och hur viktigt det är. Vi tror ju att historiebruk är ett effektivt sätt att visa på alla människors lika värde. Och att man genom synliggörande kan stärka enskilda individer och grupper. Och sen vi startade 2007 så har vi liksom haft en mening som har kommit upp hela tiden. Det är, den som inte syns finns inte, och den kan därför inte kräva sina rättigheter. Och den lever kvar. Det är lite därför vi jobbar med det här. Men sen personligen så har jag liksom de senaste dagarna känt hur viktigt är det här när det händer så förfärliga saker i världen. Det är ju liksom händelser som överskuggar allting och gör att det här kan kännas lite futtigt. Och jag har frågat mig, är det liksom HBTQI-representations på museum någonting som är så viktigt? Men jag har tänkt, och jag har kommit fram till att ja, det är det. För gemensamt för de flesta terrorister verkar ju vara att de tycker att deras sak står över alla andras. Och därför så tror jag att det är så viktigt att vi hela tiden fortsätter att predika om alla människors lika värde. Så på grund av det viktiga som händer så tror jag att det är extra viktigt att vi fortsätter att jobba för mänskliga rättigheter oavsett vilken grupp det handlar om som man fokuserar på. Det är vi liksom skyldiga offren i Paris nu. Och jag är då personligen övertygad om att genom att skjuta fram positionerna för utsatta grupper så hjälper vi till att garantera och stärka demokratin. Nu får Eleonora berätta lite. Ja, nu ska jag då ta över efter det här brandtalet. Och prata lite om Ann Street Perspectives. Det är ett projekt som vi har jobbat med i snart 2 år. Och projektet har generöst finansierats av Postkodlotteriets kulturstiftelse, Svenska institutet och de deltagande museerna. Vilka har varit Världskulturmuseet i Göteborg, Historiska museet i Stockholm, Arbetets museum i Norrköping och Östergötlands museum i Linköping. Projektidén var väldigt ambitiös. De 4 svenska museerna, med 4 svenska museer och internationella samarbetspartners i 4 olika länder,
Och Evelina nämnde ju länderna tidigare. Det har alltså varit Vietnam, Vitryssland, Kambodja och Moldavien. Vår grundidé var att de svenska museerna skulle arbeta med en internationell museipart och med en hbtq-organisation. Och ta med utgångspunkt i sin samling och det specifika med sitt museum jobba med ett hbtq-perspektiv. Det här har lett till flera olika typer av utställningar, insamlingar och programverksamhet. Alla med väldigt olika karaktär kan man säga. Idén med att arbeta med en internationell museipart har inte gått att genomföra. Inte någonstans faktiskt. Man kan ju fråga sig varför. Vi tror att det delvis beror på att det är jättesvårt att jobba med hbtq-frågor i de här länderna som vi då har varit i. Inte minst på ett museum. För om man i ett land anser att det inte finns några hbtq-personer så finns det ju också ingen anledning att jobba med den historien eller de berättelserna. Men vi vet ju att det finns hbtq-individer överallt och hbtq-historia, även i de här länderna. Historien och individerna har marginaliserats och osynliggjorts, men de finns ju där. Och det är just av den anledningen som vi känner att det är så viktigt att försöka jobba med den här typen av projekt. Och det är också därför vi försöker om och om, om igen. Vi tycker ju att det är vår skyldighet på något sätt, precis som Anna var inne på. Och om museerna ska vara de kunskaps- och kulturbärande institutionerna som det utger sig för att vara, då tycker vi att det är deras skyldighet också. Vi använder oss av museerna som en metod. För att vi har lärt oss att om man har ett museum med sig, som till exempel Historiska museet eller Världskulturmuseet, så är det mycket lättare att få folk att lyssna. Folk som inte skulle ha lyssnat på oss. Och ja, särskilt i de här då, länderna där vi har varit. Man kan också fråga sig varför svenska museer ska verka i länder som Vietnam, Vitryssland, Kambodja och Moldavien. Vi säger varför inte. Historia är mångfacetterad och det är en internationell angelägenhet. Om vi vågar se de sammanhangen så tror jag nog att vi kommer se att vi har mer gemensamt än tvärtom. Så i Unstraight Perspectives nådde vi alltså inte de här institutionerna som vi hade hoppats på. Men vi nådde individer. Individer som projekten har gjort skillnad för. Det vet vi. Och vi lyckades också väcka frågan kring museernas relevans när det kommer till ett hbtq-perspektiv. Ja, det hade jag att säga om Unstraight Perspectives. Anna? Då ska jag... Du vill inte berätta lite om platser i länet också? Nej, det tar jag det vill du göra sen. Okej, då börjar jag berätta lite om vad vi ska göra nu. Och då är jag ju otroligt stolt över att berätta om att vi ska jobba med ett projekt som heter Unstraight Research på museum. Och det är ett helt nytt projekt, sprillans nytt. Det är liksom alldeles kommit ut ur tryckugnen, bakugnen. Det är Kulturrådet som finansierar det. Och det handlar om att det ska anställas en disputerad forskare med särskild hbtq-kompetens för att jobba med Livrustkammaren och Historiska museets fasta samlingar. Eller samlingar överhuvudtaget, nya också. Och projektet, det är det vi som har initierat, men det är ett samarbete mellan The Unstraight Museum, Livrustkammaren och Historiska museet. Så vi har gemensamt formulerat riktlinjerna för projektet och sen har Kulturrådet bestämt sig för att hänga på och finansiera oss. Och det är fantastiskt. Så jag kommer nu att berätta väldigt lite och allmänt om projektet. Vill ni veta mer sen så ska ni försöka hinna växla några ord med Lisette Gradén från Livrustkammaren och Malin Grundberg som är någonstans där var hon. Vinka, vinka. Och det är där på Livrustkammaren som den här tjänsten kommer till att vara placerad. Så det är den officiella arbetsgivaren. Och de kommer att vara här åtminstone under förmiddagen. Och sen ikväll kommer till Historiska museet till att berätta lite mer om hur de tänker, vad deras planer för projektet är, hur de tänker använda den här forskaren. Så lite om vad det här innebär. Det innebär att vi ska fördjupa kunskapen om det icke-heteronormativa kulturarvet. Och vi ska skapa ny kunskap om museernas samlingar.
och vi ska låta den nya kunskapen bli synlig i museernas basutställningar. Det betyder att det ska som bli ett permanent resultat. Det ska bli bestående resultat av projektet. Det är inte någon temporär sak bara. Och sen så ska vi naturligtvis sprida projektets resultat till andra museer och undervisningsinstitutioner och till allmänheten. Och en viktig del av projektet är att ta fram en metod för att arbeta med de här frågorna som vi sen hoppas ska vara tillämpbar även på andra museer och institutioner. Tanken är att forskaren under de 3 år som vi hoppas att projektet ska löpa ska liksom arbeta med 3 utställningar vid sidan av sin egen forskning. Och då är det History Unfold på Historiska museet. Det kommer att presenteras senare ikväll. Det är Helene Larsson som kan vinka lite där, som är producent för det projektet. Sen Livrustkammarens nya basutställning. Och då är det Lisette och Malin som nyss vinkade. Och sen kommer Historiska museet också att lägga kraft på den nya vikingautställningen som Lena Heil är projektledare för. Men Lena är sjuk idag tror jag, så hon är inte här. Men jag tror att det finns några andra ni kan prata med om ni vill. Och TUM då, vi har ju initierat projektet och vi har ju en vision om att HBT-historia framöver ska finnas presenterad både i museernas basutställningar och i grundskolans historieböcker. Det är därför vi gör det här. Och vår roll i projektet framöver kommer det vara då att sprida resultatet av forskningen utanför den akademiska världen så att det når till HBTQI-communityn i Sverige och internationellt. Och det gäller både metodarbetet och de berättelser som vi hoppas att ska bli resultatet ska växa fram. Vi kommer att vara delaktiga i att det ska nå utanför Historiska museet och LSH och att även komma andra institutioner i Sverige till del. Och sen kommer vi väl till att fungera som någon slags garant för att det liksom inte blir en allmän resursförstärkning till museerna utan att det verkligen ska handla om HBTQI-historia. Ja, det var väl det jag ville säga om Unstraight Research. Mm. Och vi ser väl lite som att vi jobbar med representation på 2 sätt. Dels, som jag nämnde tidigare, använder vi ju museerna som en metod för att försöka få dem att ta över stavettpinnen och jobba med HBTQ-frågor. Men så gör vi ju själva insamlingar och jobbar med HBTQ-individer och grupper och organisationer. Vi har 2 insamlingsprojekt framför oss. Under 2016 hoppas vi på att kunna genomföra andra delen av Stockholm Region Unstraight tillsammans med Stockholms läns museum. I det här projektet har vi samlat på platser, alltså berättelser kring en plats i länet, Stockholms län, som har en HBTQ-historia. Till nästa år, förutsatt att Länsstyrelsen beviljar oss lite medel, så vill vi att det här ska bli fysiska skyltar. Alltså fysiska skyltar i stadsrummet som berättar HBTQ-historia, samtida och dåtida. Sen har vi ett annat insamlingsprojekt som vi står i startgroparna för. Och det är dels ett projekt med berättelser från HBTQ i flyktingar tillsammans med RFSL Newcomers. Och sen så planerar vi också för en insamling från HBTQ-personer med invandrarbakgrund, andra generationens invandrande och boende i Järvaområdet. Vi har blivit beviljade en liten del av projektbudgeten från Stockholms läns landstings kulturförvaltning, men vi saknar fortfarande en stor del av finansieringen och vi letar också efter fler samarbetspartners. Så ett litet call out när det sitter så mycket kompetenta personer här. Ja, avslutningsvis så har jag då fått 1 minut för att skryta och gnälla, står det på min lapp här. Och då börjar jag med att skryta, för det tycker jag är viktigt. För sen vi startade då 2007 så upplever jag att det har hänt saker, att vi har bidragit då till att det finns fler och bättre HBTQ-projekt på museerna och att det har genomförts många internationella och nationella samarbeten som jag tycker att vi har en del i. Sen har mycket gått av sig själv också, men jag känner att vi nog har påverkat det hela i en positiv riktning. Nu kommer gnället. Och alltså, vi kan ju ibland uppleva att våra samarbetspartner och att vår omgivning har lite orealistiskt stora förväntningar på oss som organisation.
För vi har ju ingen fast personal. Och det är ju jättesmickrande, men det är också lite oroande. För vi är verkligen en ideell förening. Och vad vi har, det är projektbudgetar. Och då har vi ibland personal. Så vi jobbar på ideell basis. Och det vill jag att ni ska ta med er. Vi vill fortsätta arbeta med det vi gör. Och vi kommer till att göra det. För vi tycker att vi gör det bra. Men vi är inte riktigt en jämbördig partner. Eftersom vi inte har någon personal. Vi gör det på kvällar och helger. Så det var väl vad vi ville säga. Var vi lite för snabba nu eller? Ja, Evelina, nu kan vi köra frågor. Tack ska ni ha. Tack. Väldigt spännande och inspirerande, verkligen. Tack, Anna och Eleonora. Vi öppnar ju upp för en frågestund nu och vi har 10 minuter på oss. Och jag vet att ni så hemskt gärna ville ställa frågor till publiken, så shoot. Ja, men just med tanke på att det ju sitter så mycket kompetenta personer i den här salen så tänkte vi att passa på. Som Anna har varit inne på så är vi en ideell förening och vi har inte alltid kapacitet och vi har inte alltid resurser. Men vi tycker ju ändå att vi har en roll att fylla. Men vad vi skulle vilja är höra med er. Liksom, vilken roll tänker ni att The Unstraight Museum kan fylla i framtiden? Och hur kan The Unstraight Museum stötta och inspirera museer till att fortsätta jobba med hbtq-frågor? Då är golvet öppet och Annika går runt för mikrofonen. Förslag och synpunkter. Vi repeterar frågan igen för säkerhets skull. Precis. Vilken roll kan The Unstraight Museum fylla eller ha i framtiden? Är en fråga vi har. Och en annan fråga är hur kan The Unstraight Museum fortsätta stötta och inspirera museer till att jobba med hbtq-frågor? Yay. Hej, du får gärna presentera dig. Ja. Hej, jag heter Josefin Floberg och kommer från Malmö museer. Jag tror att ni skulle kunna ha rollen av, för på många museer runt om i Sverige så finns det kanske en eller två väldigt intresserade och initierade medarbetare som kan någonting om de här frågorna och som jobbar mycket för att de ska lyftas internt och externt på museerna. Men jag tror att det också behöver utbildas personal på lite bredare front i de frågorna. Och där tror jag att ni kan vara bra inspiratörer och kommunikatörer kring hur kan man som museer... För det här är ju speciella museifrågor. Det finns ju liksom hbtq-certifieringar som gäller för kulturinstitutioner som stort och andra organisationer. Men just de här museala frågorna kring samlingar, kring hur man jobbar med utställningsproduktion, texter. Det är ändå ett lite smalare och där är ni nog ganska ensamma om, känner jag. Eller det är ni väl inte, men att kunna precis den liksom, museikunskapen. Så det tror jag. Tack, tror jag ni kan spela en roll. Tack, bra synpunkter. Ja, har vi fler som vill komma med förslag? Eller har idéer? Ja, Bianca Leidi heter jag. Jag kommer från Världskulturmuseet. Jag tycker att ni har tagit fram metoder som är jättebra. Jag tycker att ni ska fortsätta att göra på det viset. Inte nödvändigtvis kanske uppfinna nya. Utan var väldigt trygga i det, att det här fungerar. Och det är verkligen en inspiration och en kick i häcken på oss som sitter på institutioner och vill jobba med de här frågorna men kanske inte har hela museet med oss. Så det tycker jag. Fortsätt så, är mitt råd. Fortsätt sprida metoderna till fler. Ja, tack så mycket Bianca. Där är min fråga. Eller synpunkt, rättare sagt. Jag tror att det är Ola Nilsson från Forum från Levande historia. Det stämmer, Evelina. Och jag tycker att det är häftiga, alltså den rollen som ni lite grann har tagit och fått, eller kanske mest tagit, är lite så här blåslampa eller bara att visa upp
ett annat sätt är möjligt att jobba. Och det som jag tycker är inspirerande och häftigt, det är också det här vardagliggörandet. Det som också togs upp ifrån Birgitta, var det så? Schwules Museum. Att lite do-it-yourself-attityden och att visa på vardaglighetens kulturella komponenter, om man säger så. Så det tycker jag kan vara någonting som museer kan ta tillvara på. Det är det ju, har ni ju bevisat också i de här samarbeten som ni har gjort. Så ja, fortsätt och fortsättning följer liksom. Kul. Tack Ola. Har vi ytterligare tankar? Då får du komma hit Annika på andra raden. Hej, Helene Larsson på SATT Historiska museet. Jag tycker att ni har en viktig roll att vara en sammankopplande länk mellan museer, men också mellan olika organisationer som har kompetens. För jag tror att det finns väldigt många där ute som har en intention eller vill, men vi behöver också ert nätverkande och era, vad säger man, kontakter. Så en facilitator och en plattform för möten mellan olika organisationer vore toppen. Men det gör ni ju också redan. Tack Helene. Det ska vi se. Vi har tre, fyra minuter kvar. Då vill jag flika in med en grej. Jag tänker på att nu har vi liksom nämnt två spår kring hur vi jobbar. Men sen så tänker jag liksom på, inte minst liksom med Unstraight Research och det här nya projektet och också Unstraight Perspectives egentligen, där vi ju ber museerna titta på vad de har. Vilket får mig att tänka på det som inte finns i samlingar. För det finns ju material som inte finns där. Vad gör vi med det materialet? Vem förvaltar det? Vem tar hand om den hbtq-historien? Vem samlar på det materialet? Hur ska vi tänka kring ny kultur, nya kulturarv som produceras just nu? Det finns ju väldigt många museer som jobbar med samtidsdokumentation och har det gamla Samdoc-nätverket gör ju det. Och jag tycker ju att samtidsdokumentation är ett alldeles utmärkt sätt, precis som ni gör, ert digitala museum, att samla på det sättet. Men samtidsdokumentation kan ju också vara ett pedagogiskt projekt för att nå ut till olika grupper. Så att, ja, det är väl, jag tycker att det är en bra stöta på de som jobbar med samtidsdokumentation redan. Och inom etnologin. Och sen, ja, jättebra. Sen tänker jag också på alla de här privata arkiven som sitter hos privatpersoner. Alltså mindre transföreningar och liknande som har material hemma i liksom, byrålådor och kartonger. Det är ju jätteviktigt material att förvalta och ta hand om. Inte minst för framtiden. Om Unstraight Research fortsätter så vill vi ha den typen av material också att forska på. Så. Ja, men vi ser ju framför oss ett Unstraight Archive. Och vi samlar gärna in det, men vi kommer aldrig till att kunna, tror jag, vara ansvariga för att bevara det. Så vi måste ju ha en samarbetspart i det också. Ett arkiv, stadsarkivet eller... Ja. Just det. Och det är nu ni passar på att twittra ut och skriva på Facebook och andra sociala medier om detta. Så att vi har kontakterna, vi kan samla in mycket, men vi måste ju också veta att det kan bevaras så att vi inte bara gör någonting dumt. Dumt gör vi väl inget. Dumt gör vi inte, men att det liksom lever vidare och att det inte hamnar, att det inte hamnar i en återvändsgränd. Jag vill avsluta med att säga en sak. Ni kan bli medlemmar i The Unstraight Museum. Det är väldigt billigt, det är väldigt enkelt. Gå in på vår hemsida och så kostar det 50 kronor och vi är jätteglada för nya medlemmar. Man kan ju också engagera sig. Alltså det här medlemskapet är ju liksom mer stödjande. Men vill man engagera sig till exempel i någon av de här projekten så kan man höra av sig till oss och säga att man vill det. Då får man det. Ja, då får man det. Alla får vara med. Ja. Då säger jag tack Anna, tack Eleonora, tack Unstraight Museum för allt ni har gjort och allt ni kommer att göra framöver. Vi ser fram emot fler och nya samarbeten. Tack för att vi fick komma hit. Tack. I think perhaps one or two other English-speaking guests has arrived during the last session. If so, I would like to say that Dennis is at the end corner.
of the room, and he translates into English. So